Vi er topp, guys. Brax är nummer ett, han sa, ja, men det där är inte Brax. Kommer de utom ett fan överallt? Well, jag blev ägt. Är du? Let's hit now. Well, där får man inte klättra. I mean, we got everything, so just play safe. Pretty safe, chef Nora. Kan vi bara spela lite safe så kanske vi kan spöra denna fake Braxin. Det kan man do, Sariel, this is my right.